Den djupa staten globalt själv i sina grundvalar. Den svenska prostitutionens informationsmarinering av den svenska befolkningen. Det liknar någonting som aldrig tidigare har setts i människans historia. Mina vänner, allvarligt talat, det är fredag. Och det är den 19 februari och minsann, nu är det dags för fredagsmys. Och för ja, vi börjar väl där vi slutar, höll jag på att säga. Men, ja, Kaj Ahlmarkus, han får väl utgöra exponenten för svensk lynnesart när det kommer till journalistiken. Och ja, man kan ju säga vad man vill om Per Albin Hansson och vad han höll på med och statens informationsstyrelse och censuren och allt det här, men nu är det faktiskt riktigt speciellt. Det får vi säga. Det är ju lite lacho. Det får man säga. Och för att börja där det här som viktigast, alltså som absolut viktigast i hela världen, det är viktigast av allting. Det händer alltså i onsdags. Då kräver, eller rätt sagt, då skriver Kaj Ahlmarkus att det är krav på att Belarus, vi andra svenskar, säger Vitryssland, stoppas från minsann Eurovisionen. Ja, så är det. Och det är ju, vad man kan säga, lite speciellt. Kaj Ahlmarkus han pratar tyst om den djupa staten, att det är Ericsson som har försett Lukashenko med information eller avlyssning under hur lång tid som helst. Och sen kom Lukashenko på att det där var ingen vinnande häst, så han satsade på den andra hästen i racet, så att säga, de som motverkar den djupa staten. Och det här förgrymmar ju naturligtvis Kaj Ahlmarkus och det grövsta. Han kan inte sätta på tillräckligt tjocka lager med smink längre nu här. Det går inte. Utan de trillar bort hela tiden, så han börjar se ut som en sån här trasig docka. Ja, och när han öppnar käften då så blir det ju inte sådär våldsamt mycket bättre, helt enkelt. Och det är väl komiken i det här som är bedårande, verkligen. Och ni är som med som ingen annan publik på planeten när det gäller det här. Och ni ser ju själva att det håller på att dra ihop sig en smula. Det är lite konvergensfeeling över det här. Det är inte så långt mellan ABB och Ericsson, Investor, Huawei, underrättelsetjänstkollektivet, Five Eyes och så vidare och så vidare. Och naturligtvis den ekonomiska kris som planeten befinner sig i, som egentligen inte är en ekonomisk kris utan som är en finansiell kris egentligen. Det finns ju lika mycket prylar och människor, allting är ju lika i övrigt, och det ser till Sparbus då, som det heter på latin. Men som sagt, det här är ju ett system som går ut på att de som kontrollerar den finansiella delen av det här ska kunna exploatera resten av befolkningen och åsamka lidanden och elände för att kunna gynna sig själva då. Och det kan man ju tycka så här, ja, lite syrligt, då är nog dags att vi tar tag i den frågan lite mer. Ni är som vanligt bäst. Det här med att ni stöder den här kanalen till exempel, följer med och diskuterar på Facebook-sidor och så vidare, ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen, stöder oss med gåvor på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det har ni blivit riktigt, riktigt, riktigt duktiga på, måste man ju säga. Och ni hittar som sagt ganska lätt där, och därifrån kan ni sedan leta er vidare i all oändlighet tills ni kommer fram bakom ryggen på er själva efter att ha åkt runt jordklotet i princip. Och ja, vad ska vi säga? Kaj Ahlmarkus får väl gå för att vara då liksom exponenten för svensk lönesart i det här sammanhanget. Och det är ju precis så jävla pinsamt som det är. Och det säger ju en del om, så att säga, oss själva när vi ändå har tillåtit framväxten av den här typen av företeelser som han nu utgör. Det är ju liksom ingenting att stoltsera med direkt, alltså. Hade man försökt med det där på 70-talet, då kan man säga, då hade det funnits en och annan tjänsteman som hade slagit ihop klackarna, tagit portföljen och åkt in till Sveriges Radio
och begärt att få prata med chefen, helt enkelt. Det var inte samma underdånighet då, det fanns i alla fall i, så att säga, i hierarkierna fanns det fortfarande en del själslig spänst och andlig resning på det viset. Det här har ju, så att säga, lider ju av det syndromen att fisken ruttnar från huvudet. Och nu är det nere på så låg nivå så att nu har sådana som Kajal Marcus och liknande då, Lena Melin och de här, nu får, har de fått luft under lång tid, och det har ju så att säga satt ännu värre spår i den svenska folksjälen. Men som sagt, vi är, som också sagt, att vi är spantade för annat i med vårt språk. Och ni märker själva nu vad lätt det går. Det är lite syrligheter och sådär, och inte pusha så mycket på det här banala sättet hela tiden, för då det blir ingenting, för det är så här, alltså människor vill inte verka som dumhuvuden, och de hör att argumentet bär eller har bäring på verkligheten, då är det bara så att då viker de mycket lättare, om man till och med kan skoja om det, de inte ens behöver bekänna sin egen dumhet i de här sammanhangen. De kommer kliva över bra mycket lättare. Det är därför den här Pareto, ja, så att säga, företeelsen finns då, med de här kanske 3% som drar med sig 17% och som i sin tur drar med sig resterande 80%. Och det här är ju egentligen då, vad ska man säga, det är ju lite likt, om man säger så, det moderna kriget också. Det är också lite av samma sak, den uppdelningen. Och vi kan väl tänka oss att det, verkligheten är ju bister i de här sammanhangen. Den är ju inte så särskilt förlåtande på det. Den ändrar ju inte på sig så direkt. Och Frankrike har ju börjat förstå då att de ligger då på i Europa då. Det blir ett problem då när man, så att säga, får kallt och snö här och saknar gas till exempel. Och då är det ju inte kanske, Joe Biden kan ju inte hantera situationen på hemmaplan ens. Och det är ju liksom ingen, vad ska man säga, han har inte, ja, han har inte varit en stor ledare som man hade förväntat sig då kanske då. De som hade faktiskt förväntat sig att det skulle vara något sånt. Och så. Men jag vet inte ens om det finns några sådana. Men hur som helst, för syns skull så pågår ju det här spelet då. Och i Frankrike så har man då klara problem med det här. Med kölden. Och det är tvunget att köpa gas från Ryssland. Det är det ju. Och de har kraftförsörjning i Frankrike också. Men i Europa har man ändå varit lite mer noggrann från Investors sida att lägga lite lager emellan, även om de här försöken med ABB och Siemens och sådär är ovanligt taffliga liksom. Och det där är ju super sopigt gjort, eller vad man ska säga. Det är inte liksom, och Siemens äger Nokia och sådär, så det är liksom bla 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 liksom. Ja, det är ju inte sådär jättesvårt att konstatera tingens ordning för vad de är i verkligheten. Och vi hoppar ner till Turkiet och konstaterar att det blåser ju upp då, naturligtvis flammar upp då, om man ska säga så här, det skapas moment för nästa sekvens i en, eller ur ett utvecklingsperspektiv. Och när då amerikanska utrikesministern alltså verkligen säger till Turkiet nu att ja, ni ska inte faktiskt behålla de här S-400-systemen. Nej, och eftersom turkarna själva vet då att man måste ju faktiskt hålla rent i sitt eget luftrum, och allra mest kanske från sina egna då, som kanske får för sig idéer mot presidenten och sådär. För det har ju hänt förr, om vi säger så. Minnet sträcker sig faktiskt lite längre bak än 2016. Och det kan man väl säga så här, att det antalet operatörer av de här systemen är förmodligen inte jättestort, och de är förmodligen rätt så handplockade, om vi uttrycker oss lite stilla. Så i den saken. Och det, ja, det blir väl kanske inte sådär jättelätt att för NATO att hålla ihop det här så småningom. Och det är kanske någonting som vi har påtalat rätt länge. Och ja, som sagt, vi avslutade förra gången att man samövar då med både Kina och Ryssland. Det är ju vad det är. Under det här begreppet Amman då. Och ja, utan att göra några religiösa kopplingar i den delen, kan vi ju konstatera det, att sekulariseringen
kommer av de här, så att säga, extremformerna då, den kommer att ta vid ganska så raskt här nu. Och det går inte att ha den typen av modeller i, så att säga, ett modernt samhälle med den informationsrörlighet som råder idag. Det här styrinstrumentet är, antingen man vill eller inte, rätt så förlegat i dagens läge. Det kommer alla att bli varse. Och det är ju kanske någonting som, ja, är på tiden, kan man tycka då. Att människan kanske tar tag i sina egna känslor och tankar i en allt större utsträckning genom självbetraktelse. Och så att säga försöker förbättra sin egen självbild utifrån det. En ärlig och uppriktig självbetraktelse är alltså ingen paradgren på många håll. Det är liksom ingenting som är kulturellt betingat av någon anledning. Vilken anledning det är, det tror jag alla kan räkna ut vid det här laget. Och det här historien med coviden eller covidiotin, den är ju vad den är. Och jag tror vi har pratat om det, men vi kommer tillbaka till det flera gånger nu, eftersom det här håller på att, så att säga, kontrahera ihop så mycket så det brister. Det är ju så. Och det används ju även som verktyg eller fordon då för att transportera opinionsbildningen i en given riktning. En önskad riktning då. Det är naturligtvis två parter som spelar det här. Och som jag sagt från början, den har väl blivit kapad den här efterhand. Man såg det ju komma naturligtvis, man lät det ske och så vidare. Det var inte så att Donald Trump och de här inte begrep att ekonomin är i den situation som, eller den belägenhet som den är. Det visste de mycket väl. Och på den vägen är det. Och det gäller ju att förtjäna sin frihet som sagt. Och den nederländska regeringen då, den tycker att det här är helt, eller rättare sagt domstol i Haag som tycker att det här är icke-legitimt, alltså det saknar rättslig grund. Och så här håller det på, och människor måste alltså ta sig samman i det här och välja själva vad de tycker är rimligt och förefaller beskriva verkligheten bäst. Det går inte bara att sitta och titta på någon annan och hoppas på att slippa ställa sig upp. Då kan man inte gå någonstans alls, och då blir man liggande på golvet helt enkelt, eller på marken. Och det här är ju naturligtvis mer eller mindre tydliggjort av de här miljardärsmarionetterna, eller ja, man höll på att säga pedofilerna, men inte sa jag inte, utan ja, i alla fall de här opinionsbildningsfilantroperna som, de är ju så att säga goda människor enligt så att säga mediala föresatsen, så de, ja, de tycker bra saker, de är, för vill allas bästa. Det är ju så sången har gått, eller melodin går. Och det är ju någonting som, ja, jag vet inte, det är svårt egentligen att förstå hur det fortfarande, varför det fortfarande finns människor som anser då att Bill Gates och hela den här raddan då, Soros och så vidare, skulle vara några godhjärtade altruister. Men vad är det för någonting liksom? Jag menar, de här NGO-organisationerna, det är ju liksom politiska varelser. Och politiska verktyg kanske jag ska säga. Och de vill inte allas bästa, de har en given politisk vilja i det här. Det handlar definitivt inte om upplysning uppenbarligen heller. Inte ren upplysning på det sätt som betyder någonting, eller så att säga beskriver verkligheten i vart fall. Och det här får man faktiskt ta och påtala för folk. Det här är ju liksom samma personer som har gjort det här och det här och det här och det här och det här. Men det kan man inte på allvar tro är av godo. Det är ju jättekonstigt. Och det här med GMO och så vidare, det får man ju faktiskt ta tag i. Men sen är det ju som sagt, det här är ju lite svårt därför det är integrerat på det viset. Och många människor, så att säga, har inte någon sån här jättebra
helhetsbild då egentligen, utan det räcker inte till särskilt mycket. Och det är ju det som sagt är den stora grejen i det, det är de här parallella. Hur många sådana här perspektiv får man då totalt sett? Vad är det för någonting liksom egentligen? Räcker det till att se något långt, eller är det bara det som är framför näsan som kommer med här nu? Och ja, vi sa ju det förut, vi har ju blivit en ursäkt då på något vis att peka på, eller ursäkt och snarare. Och ja, det är ju som det är med stigmatiseringsbegreppen. Man brukar ju krasst säga så här att den som tar fram ett sånt argument är ju ett ad hominem argument, alltså mot person. Så här, den har ju liksom förlorat debatten, den saknar argument i sak. Och bara det liksom, viljan att föra diskursen eller diskussionen i ad hominem argument, det pekar ju på att det är så. Alltså det, om inte båda parter är intresserade av att diskutera den andra parten som person då. Men det är ju liksom inte det som är poängen här. Det är ju alltid något annat som leder an till att de här ad hominem argumenten kommer. Jag har ju till exempel inte sagt att någonting om Jonathan Lehmann på det viset i de sammanhang när vi diskuterade. Jag sa ingenting om han, vad han nu hette, Ågård. Ja, när det gäller honom som person i något sammanhang. Även om jag givetvis hade tagit reda på massa saker. Men det är ju liksom inte, har inte med någonting att göra. Medan han och sin sida var direkt på. Alltså det var ju bara det som var frågan. Det var min person. Och här ser man hur det här fungerar alltså. Och det ska man tänka på. Ser man det där, då ska man... Nu luktar det skit här alltså. Det luktar skitiga avsikter och ingenting annat. Och sen då, om den dessutom har en etikettering i det här då som... Ja, där man säger då att... Det andra, en individ är någonting. Ja, man kan ju tycka att en individ är dum. Men vanligtvis är det ju så här att om det bygger på individens värderingar så är det otroligt svårt att ta ställning till vad det är för någonting, eftersom det är bara individen själv som har tillgång till svaret på det. Och här hamnar vi liksom hela tiden i de här sammanhangen. Det är, om man hör en politisk debatt i Sverige så kommer ni ju se det direkt. Det är ju precis så det fungerar hela tiden och aldrig på något annat sätt. Det är likadant på hela jorden, ända från Haiti till jag vet inte vad. Och på tal med om Haiti så har de strul där nu då med presidenten. Och Haiti har då haft besök av Clinton Foundation. Och Clinton Foundation är kopplat till Sverige. Och Clinton Foundation är kopplad till Dominion-systemet då. Och ja, vad ska man säga? Det är väl som vanligt allting då i det här. Och ingen stor skillnad. Vi kommer ju tillbaka till, vi rör oss i så här liten cirkel nu. Och allting håller på att krypa in mot kärnan från olika håll. Det är vad som händer. Och det är väl ganska så speciellt, ett omtvistat valresultat dröjer i Ecuador. Vi tror inte, vi skriver till morsan och säger att vi är förvånade i alla fall över det här då. Och vad kan vi säga så här, otroligt häpnadsväckande bland de här företagen som finns i Ecuador då, så är det så här, importen från Ecuador den är på 670 miljoner och exporten till Ecuador är på 396 miljoner, det är ju inga stora summor sådär, men det beror som vanligt på att det finns bolag som äger och kontrollerar andra bolag och så vidare. Det är en rad dotterbolag där och det är precis som alltid i de här sammanhangen, det är the usual suspects vi pratar om här. Och
Och ja, i Ecuador så finns då otroligt häpnadsväckande nog, alltså så finns ABB, Ericsson, Electrolux, Husqvarna, Oriflame, SCA, Securitas och Tetra Pak. Ett flertal välkända svenska varumärken såsom Atlas Copco, Sandvik och Volvo, som alltså på pappret representeras av ecuadorianska företag. Ja. Och frågan är, betalar de mycket skatt i Sverige då? Sådär va? Kanske. Kan vi ju tänka på. Och där dröjer det med valresultatet. Och ja, det är väl bara att titta om Hillary Clinton och gänget har varit där. Till exempel. Och så här ser det ut igen. Överallt. Ja, och det blir inte bättre av att CNN, NBC och något bolag till där hade betalat den här antifa-aktivisten för de här filmsekvenserna som togs inifrån Capitol Hill. Det är väl inte så bra kanske. Men det är ju bara lite grann mot vad som, det är ju jättelänge sedan i onsdag så vi hade mys. Det hann ju hända en hel del skulle man kunna säga i de här sammanhangen. Nu går det alltså snabbare än vad det gjort tidigare och ja, jag tror vi har nämnt det vid något tillfälle. Det är rätt så uppenbart här och det handlar om det svenska rättssystemet som sagt och ja, nu är det ju stackel på här i Sverige i en icke ringa omfattning på medier och politiker och investor. Nu handlar det ju om att kratta om manegen här nu, alltså den svenska manegen, och det är ju någonting som, ja, då kan man säga så här, det är som vi brukar säga, det är en grannlaga uppgift i alla fall, den är inte obetydlig för att, när man ska få alla att förstå det här. Och ja, men en bra myndighet för att göra det här, det är naturligtvis Ekobrottsmyndigheten som kan, så att säga, de kan bättre än någon annan beskriva sin bottenlösa dumhet och oförmåga att göra sitt jobb. Och det är naturligtvis helt beroende på att det aldrig varit syftet med deras jobb att de ska göra det, utan de ska ju upprätthålla det här systemet, alltså inte något annat. Och det säger ju en hel del kanske om hur institutionaliserad den här korruptionen faktiskt är. Och de har ju ett helt anmärkningsvärt, eller en helt anmärkningsvärt meritlista i de här sammanhangen. Och det är ju då jävligt lustigt då att det i andra sammanhang, i andra länder, blir helt andra utslag och andra rättsliga påföljder vid rättegångar gällande samma sak och till och med samma figuranter då. Det är så att insiderbrott brukar vara komplicerade. Hur bedömer du sannolikheten för att få fällande domar, frågar en journalist. Jag vill inte springa händelserna i förväg, svarar då den här åklagaren på Ekobrottsmyndigheten. Men jag tycker bevisningen ser bra ut redan i det här skedet. Okej, den kommer ändra sig då, eller jaha. Så det finns förutsättningar för att nå fram till fällande domar. Ja, han kör lite på chans då, eller? Eller han vill hålla ner förväntningarna, eller? Jag menar, en åklagares jobb är väl kanske att företräda samhället. Och är det ett brott så ska vederbörande fällas, punkt slut. Ja, och hans jobb är att styrka de grunderna så att säga som ska leda till den här fällande domen. Men här är det lite annat, här är det mera svenskt om man säger som så. Det är mera lagom om alla ska få tycka vad de vill. Och vi delade häromdagen då, det blir väl igår då eller? Eller i förrgår kanske? Ja. En länk, ett YouTube-klipp från 2017. Och det såg jag för ett antal år sedan där. Och ja, ibland blir det så att man bedömer liksom att, men det är otroligt märkligt då liksom att den här människan som var en amerikan har gjort en klockren beskrivning om det här med övervaknings systemens framväxt och så här och de bolag som ligger bakom och hur Ericsson ligger bakom det här framförallt och hur
kopplingarna till CIA ser ut och så vidare och så vidare. Och det är ju fantastiskt, men man undrar ju då när vederbörande faktiskt inte lyckas konstatera att det fanns kraftförsörjning för det. Någonstans är det ju så här att det i all ära så att det centrala nervsystemet i ett land, så är det ju. Det är självklart. Men det går ju smått liksom. Utan kraftförsörjning ändå alltså. Då blir man lite tvåa på bollen med telefonen om de inte har någon ström. Faktiskt. Så det där är... Och det tycker jag är märkligt. Så alltså det, ja, jag vet inte. Men nu har de väl börjat blomma upp den där igen då. Och för all del, den är riktigt bra att titta på alltså. Och det handlar om alltså... Ja, trollkarlen från oss då alltså. The Wizard of Oz. Behind our Stockholm syndrome of incidental surveillance. Och ja, det kan vara värt att titta på. Det är inte så många minuter i sig då. Så det fanns ganska... Ja, och den som fixade det här var ju som sagt, mycket av de här grejerna var som bekant Hillary Clinton. Det här skedde mycket under Barack Obamas tider och naturligtvis under George Bush också då. Så det är som det är helt enkelt. Och ja, i Norge har man då en hel del problem med, så att säga, ja, statsförvaltningen och regeringen och överhuvudtaget den politiska adeln, ska jag väl säga. Jag tror inte det är, utan för den skulle kunna de politiska partiernas innehåll i någon sådär mer djuplodande omfattning, så kan man ju säga så här. Jag skulle vara mycket förvånande om det inte såg exakt likadant ut, eller i alla fall en något blekare kopia av Sverige då. Den kärnan är naturligtvis värst, den yttersta kärnan, eller innersta kärnan då. Men ja, det finns ju ingen anledning att misstro att det är åtminstone nästan lika illa i Norge faktiskt. Men det ska vi då ta för osvuret till bäst helt enkelt. Och det var här tidigare då, den här coronakommissionen håller alltså sitt uttalande hemligt. Och om det fortfarande är hemligt, så är det ju faktiskt så här också att det skulle ju kunna vara en brasklapp som kommer helt enkelt. Och det kan ju då ställa till det betydligt i Norden. Om det skulle visa sig vara så. Annars är väl det mest anmärkningsvärda, eller om man ska kalla det, jag vet inte om man ska säga så. Det är ju inte särskilt anmärkningsvärt, det är ju mer så att säga givet att det är så är det liksom. Men man kan säga så här då att Stoltenberg-familjen är ju en sån entitet som precis som i Sverige har funnits med i, ja, men är det någon som vet hur länge liksom? Ja, men sen de uppfann norsk politik eller sådär. Alltså, typ. Och den är ju alltså ganska vittbredd då, då. Och det är ju naturligtvis ingenting som öppnar för korruption alls. Och Jens Stoltenberg, alltså NATOs generalsekreterare där. Ja. Ja. Och ja, som sagt, Atlantic Council och de här strukturerna, de är vad de är. Och det är klart att det som är roligast med det här ändå, så här, ur de här perspektiven, det är hur fort norrmännen liksom bara säger, ja, men så är det ju fan liksom. Och jaha, det var ju inga nyheter egentligen nu, jag har inte sett på det från det hållet liksom. Ja, och det här är ju faktiskt jätteroligt att konstatera. Det är precis lika roligt som att läsa kommentatorsfält när, ja, ni är så duktiga helt enkelt. Det är faktiskt roligt. Ryssland håller i nyckeln till tysk suveränitet. Nationell suveränitet. Och ja, som sagt, NATO för att hålla Ryssland ute, Tyskland nere och USA inne. Ja, för att spela det kalla kriget då. Mm. Och så fick det bli. Och så blev det. Och det är naturligtvis att så att energi är ju en sån viktig del i de här sammanhangen.
Så är det bara. Och Tyskland ligger där det ligger i förhållande till Ryssland. Och det kan inte den djupa staten göra så mycket åt. Att Vladimir Putin och Xi Jinping och Donald Trump har förstått det här. Det behöver man alltså inte ens vara orolig för. Den här övningen, militärövningen i Amman, är så att säga ett märkligt tecken i tiden för många. Hur det där kan komma sig när de är så osams i, så att säga, i prostitutionsmedia. Det är ju märkligt, kanske många tycker. Men det kommer att ta lite tid för dem, som sagt. Alla är inte så snabba på bollen i de här sammanhangen. Och det måste ju vara så också. Det skulle bli alldeles tokigt annars. Men nu är vi inne i den tiden då, så att säga, storleken på de grejer som kommer, eller magnituden eller vad man ska kalla för dem, de är ju, den är ju rätt så rejäl helt enkelt. Så vi kan inte, ja, det är som, det är svårt att missuppfatta om man tar Texas nu till exempel. Och då har vi då det här med, ja, ERCOT då, som de tjatar om då, det i amerikanska medier då. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är ABB's MMS Solution is Key Technology in ERCOT's New Nodal Market. Ja. It interfaces with supplementary systems such as congestion, revenue rights, network modeling management systems and credit monitoring. And ensure a robust, transparent and efficient electricity market. Ja, men visst. Ja, vad är det så mycket att säga sen liksom? Och googlar man då ERCOT, ABB eller ABB ERCOT, så ja. Det är svårt att se att inte skiten har träffat fläkten. Ur det perspektivet, då kan man ju säga så här också. Texas är inte kända för att vara, eller ha den befolkning som sitter stilla tigande och låter sig hunsas. Så är det inte. Så när Texasborna får klart för sig det här, och det får de nu. Nu alltså. Medan vi sitter här. Ja, det får de nu. Då kan man tänka sig att då vill det till en hel del för att lugna ner dem. Och de kommer inte lugna ner sig med mindre än att de har fått sin vilja igenom. Vad befolkningen vill. Helt säkert. Så Börje Ekholms beskrivna brygga, den är vad den är just nu. Och lycka till får väl vi säga i så motto. Det kan inte gå på så många andra sätt än ett. Det är naturligtvis jättefantastiskt att Indien är en gåta i Svenska Dagbladet. Smittan störtdyker. Oväntat inom situationstecken. Ja, som sagt, stackel på. Och kanske blev det bättre av att de bad Greta dra åt helvete. Möjligen är det ju så. Och det är väl lite tingens ordning och tecken i tiden, det här. Det är ju så att det är ju Ericssons, det land där Ericsson har flest antal anställda. Indien. Och man kan säga att kraftförsörjning är en annan del av Indien som Investor har att göra med. Och fan, jag tycker jag sagt det här förut några gånger faktiskt. Men i alla fall, så är det. Och ja, coronan är ju, eller covid-19 är ju vad den är, och vi ska ju inte sitta och göra oss till, så att säga, virologiska experter, för då får vi bara problem med internet, höll jag på att säga. Men i alla fall, ja, det får vi, men främst med Facebook då, men det är den som är tålamodig, eller tålmodig, kommer att vinna. Så är det också, och det håller på att reda ut sig nu också, det där med Facebook, helt säkert. Sen om Facebook blir kvar eller inte, det återstår väl att se, men det blir inte kvar i nuvarande tappning, det är helt säkert. Men det kan väl mycket väl bli så att det blir en global plattform som det redan är då, men och då under, så att säga, internationell kontroll. Det skulle kanske inte vara fel. Då skulle mycket kunna vara annorlunda, helt enkelt. Och jaha, vad ska vi säga? Ja, Facebook blockar alltså Australien då.
Ja. Ja. Första man tänker på då som sektmedlem här då tänker man, ja vad fan fint liksom. Undrar om det har med Five Eyes att göra kanske. Det räcker med att se en av de här fem alltså. De här gamla kronkolonierna då. Och sen USA och England då. Det är Nya Zeeland, Australien, Kanada, England och USA. Och så har de ju ett sjätte öga som håller själva med själva liksom, ja, hårdvaran och the wire helt enkelt. Den som alla signalerna åker i så här. Och ja, vad ska man säga? Det är väl lite halvtjurigt så där med Facebook och Australien. Och det kommer väl visa sig då om Australiens befolkning tycker att det är Facebook som ska bestämma över informationsutbudet eller inte. Det är någonting att tänka på. Och det är ju naturligtvis någonting att tänka på när den här, så att säga, animositeten dyker upp då mellan Facebook och Australien. Jag menar, det är ju The Great Warrior Mark Zuckerberg liksom. Nej, det kan ingen tro. Han verkar en snubbe som ställer till gräl liksom, med ett land stort som en kontinent liksom. Ja, you never know, you know till you know. Och det är väl i alla fall ungefär som med att ge sig på Donald Trump liksom. Det är nog inte så där skittroligt liksom att han gör det på eget bevåg, om vi säger. Det är det ju inte. Och förr eller senare så begriper han att han ska ta ner flaggan, och det har han redan gjort. Det är alldeles säkert. Nu gäller det att spela det här i en spelordning som ger en bild av trovärdighet för den kommande information som kommer att släppas. Alltså, det gäller att kratta manegen opinionsbildningsmässigt. Det är vad som sker när vi ser det här framför oss. Och det är ju, ja, lite sådär halvkomiskt kanske. Det är en grej som är lite sådär halvtrist för Expressen är väl då att CNN är lite gulliga och säger då att de har förbjudit Chris Cuomo då, den här halvslämmiga journalisttypen eller vad man ska kalla han för då på CNN att, ja, uttala sig om sin bror då. Guvernören kom i New York. Och det här sker alltså då under gårdagen, och senare på under gårdagen så växer det på det där helt enkelt, att anledningen till det är att han inte egentligen faktiskt inte ska säga någonting, för det där håller på att gå helt fel för guvernören kom, och det gäller då, han har i sin tur hamnat i en konflikt med demokratiska partiet, och det går inte så bra för honom i det här då nu. Och det demokraternas representanter talar glatt om att han är liksom ett jävla svin. De började på den nivån alltså. Han håller på med hot och utpressning och grejer och har sig i all... Ja, och det här är gamla kända sanningar som alla känner till, säger man då från demokraternas sida. Vän av ordning undrar ju var det modet helt plötsligt kom ifrån att säga till då, för det har man ju inte vågat tidigare. Eller vad kan det möjligen bero på att man inte har gjort det? Mm. Så då får man göra lite mellan radläsningen igen då. Och ja, det är väl frågan om vad man gör, men stacklet är ju på naturligtvis. Stacklet påtaget i USA för CNN i den omfattningen, så kan man lätt föreställa sig vad den är på Expressen i det här. Och ja, det är väl inte sådär jättesvårt att tro att Donald Trump tycker att det här är rätt bra alltså, och att det här är faktiskt någonting som är planerat ska ske. Det har varit planerat. Och samtidigt som det här sker då i princip, så ja, för första gången då sen bra länge nu, så bryter han tystnaden och talar om då vad han ser på Twitter till exempel, avstängningarna och ja, Bidens olika policies och så vidare, och eventuellt deltagande i valet 2024. Det är en sådär lite halv svävande sådär. Och som sagt, det är ju så länge Joe Biden förgör sig själv i sin gärning och allt han företar sig, då är det ju så.
Och det är nog så att Joe Biden har ett rätt så välskrivet manus att hålla sig till i de här frågorna. Han har nog inte så mycket fri åkning, om vi säger som så. Det är jättespeciellt. Det har naturligtvis aldrig funnits något sånt här tidigare. Och man kan ju liksom inte titta i backspegeln, så där gick det den gången. Det här kommunikationsklimatet har aldrig sett ut så här, och rörligheten på horisontalplanet mellan människor har aldrig varit i närheten av det där. Eller det som råder nu. Och ja, vi har ju varit lite för det här under väldigt lång tid. Ja, lite. Då att det är ju bra liksom att folk kan uttrycka sig och kommunicera. Men en annan sak som är lite dum i det här, det är ju det här med anonymiteten. Om man är beredd att stå för vad man säger. Eller rättare sagt, om man vill ha yttrandefrihet. Alltså någonting som ska skydda individens rätt att tycka och tänka och känna vad den vill. Då är det en sak alltså. Men det här med anonymiteten, det är inte den saken. Alltså anonymiteten är ju för att man som individ öppet, alltså yttrandefrihet menar, är ju alltså för att man som individ öppet ska kunna ha en frihet och inte beskäras. Men anonymiteten gör ju det här till något annat. Det säger ju i princip att systemet som sådant vill inte ha något fritt yttrande. Hets mot folkgrupp är ju vad det är i alla fall. Är det så att man säger någonting som är så att säga lagstridigt, då ska man ju så att säga bära påföljden av det rättsligt. Annars blir den delen meningslös. Man sitter då, ja, Expo går då ut och säger då liksom att någon har skrivit under anonym profil då en massa saker. Men vad är det här för trams liksom? Om de här grejerna han har skrivit och man har tagit reda på, men alltså, anmäl vederbörande då då? Vad är det där småslaskandet att göra någon slags, det, antingen är det ju något brottsligt som har gjort sig, eller också är det inte det. Och når den liksom inte upp till den nivån, då vad är liksom, är inte det bara rent karaktärsmördande man håller på med då? I vanlig ordning. Jo, det är det. Och det här måste man faktiskt börja tänka på. Och vi har sagt det i en evighet alltså. Ett fritt internet dödar de anonyma trollen. Så är det också. Så är det också. Och det borde inte vara ett orimligt krav att man ska faktiskt, om man håller på och slänger ur sig grejer och publicerar filmer och sådana här grejer, då ska man kunna stå för vad man säger också. Anonyma profiler är det sämsta skit som finns. Man ska vara så öppen som man bara kan faktiskt. För sin egen skull, om inte annat. Det är, ja, vad är och säga egentligen. Engelsmännen lärde sig aldrig av Napoleonkrigens börsvinnare, men det gjorde andra. Ja, det är väl ett nötskal ungefär vad det här är. Efter Napoleonkrigen kom Wienkongressen 1814-1815. Mellan, eller en stund tidigare där, så hade man i Sverige klätt av kungen all juridisk makt och infört högsta domstolen. Kungen var en ren staffagefigur. Det blev sedermera den som så att säga gjorde den stora finansiella vinsten på Waterloo då. Och det är väl också så att alla de här romantikerna då med rymdöder, plattjordar och vad det är, illuminatisar och frimicklare och så vidare. Det är inte så att, om man tar frimickleri till exempel, att det var ju då under, ja, en tid då, speciellt då kanske då innan här runt Wienkongressen och sådär tidigare där, då fanns det ju säkert ett visst inflytande i den delen. Men man kan säga så här att kontrollen över telekominfrastrukturen, det vill säga informationsförsteget för den part som hade det,
den sket blanka fan i religiösa myter och annat. De kom att användas som kulisser för att gömma sig själv och ingenting annat. Framväxten av det här från de här maritima delarna då, som brittiska ostindiska kompanier och ostindiska kompanierna och de här avtalen som då slöts i början där på 1907 med Japan då och kejsarna där då, så här Hirohito. Och ja, det här är bara vad det är helt enkelt. Och nej, Rothschild är en staffarsfigur. Och kontrollerar inte det här på det sättet. Men Rothschild hade aldrig kunnat göra med Texas som nu blev fallet. Och det ska vi ändå ha klart för oss att det var beräknat. Så var det också. Men någon kommer få fan för allt det här. Det är helt säkert så. Det kan vi vara helt lugna för helt enkelt. En annan grej som vi tog upp för länge sedan, det är den här, ja, vad man kallar väl han då för visselblåsare då, på något vis då. Och det är väl kanske en sanning med modifikation då. En viss modifikation i alla fall. Men vi tyckte ju då, när det här var första gången vi såg de här grejerna, eller så att säga, vi såg att det här var inlämnat då vid en amerikansk appellationsdomstol. Och det tyckte väl vi, ja, om den här Victor X då, Victor Karlström. Och ja, vi bedömde det, vi delade det där och vi skrev då att det låter lite för bra för att vara sant då, för det där, ja, det må ju vara, visa sig i så fall. Och nu visar det sig. Nu är det alltså inlämnat det här, och det här har man ju då så att säga kammat ihop det rätt ordentligt, och att den har hamnat då i den här appellationsdomstolen utan större mankemang då, det får vi nog se som ett tecken på att det är nog någon som har så att säga drivit den här frågan i någon mån också. Det är alltså ett steg under högsta domstolen bara. Och i den här stämningstalan då, där ingår ju en hel del, alltså Swedbank, SEB, Svenska Skattemyndigheten, Ekobrottsmyndigheten och så vidare. Finansinspektionen också, i någon mån i alla fall. Och det är väl inte så där helt osannolikt att det här handlar om dollarhandel också i de här sammanhangen. Det vill säga penningtvätt också. Att det kommer att knytas ihop till ett. Det kommer att vara integrerat det här. Och möjligen skulle det väl kunna vara så att herr Durham, Bull Durham, som är envis som en tjur, tjurig typ, han kanske har något att säga i ämnet. Vem vet? Man kan säga så här, även om man inte hade, har en del att läsa in sig på, alltså det blir några sidor här. Men han är ju resurstät på det viset, så det är naturligtvis ingenting som kommer att brista i så mått då. Helt klart. Håller streck. Absolut. Och det här är ju rätt så mycket. Det är ju inte så där skitbra för så här skattemyndighetens anseende hos befolkningen att ha lånat sig till sån här skit. Då kanske de skulle ta och hålla käften lite istället och ägna sig åt att städa sitt eget jävla bo som de har kackat så fullt så det rinner över kanten. Det är kanske mer smakfullt för deras vidkommande, om det nu visar sig att de sitter här nu. Och det är som sagt, det är oerhört svårt att se vilka delar av den svenska samhällsapparaten som faktiskt kommer att gå att använda. Och det vet ju inte vi absolut inte ännu. Med mindre än att de här utredningarna och förloppen har gått längre. Vi kan ju liksom inte veta riktigt hur det kommer att slå här. Det är klart att resten av världen tycks ha ett uppenbart intresse att sätta stopp för det här som har varit. Det är helt klart. Likaväl som vi måste sätta stopp för den här jävla politiska farsen som spelas ut i det här landet. Det är ju som, det kan ju ingen tro på allvar. Det menar, det är ju ingen någonsin utom
möjligtvis då de på Sveriges Radio och cheferna där som tycker att ja, men Sverigedemokraterna är ju ändå liksom en annan sida liksom. Ja, ja. Vi har ju verkligen, vi är så trötta på deras tjat om det här med djupa staten och Investor och det här. Och globalistfamiljen som alla andra på jorden börjar bry sig om mer än vad vi gör fortfarande. Jag menar, det där patetiska skiten som det där består av, det är bara att ta bort. Rakt av. Det håller inte streck någonstans. Det är bara att titta vad de adresserar för problem i förhållande till vad resten av världen nu adresserar för problem. Men hade det inte varit bra kanske att om man nu ger sig ut för att vara svensk politiker, då kanske man skulle ha liksom sagt någonting om de här utvecklingarna som vi nu står inför öppet. Så. Inte bara det att liksom, vi har suttit här och skroderat i åratal om att liksom, det här är faktiskt så här det är. Ja, men nu då? Borde inte de nu snabbt fatta bollen liksom? Och säga, fy fan, vi har varit helt jävla dumma i huvudet. Nu lovar jag att bli ingen som kommer tro dem ändå. Så det är kanske därför, va? Det är kanske därför. Helt enkelt. Och ja, Georgiens premiärminister tycker väl att det är lite halvtjurigt då. Och han avgår. Och det är väl naturligtvis samma sak. Eller det är naturligtvis samma sak. Det är samma intressen som ligger bakom det här utvecklingsförloppet. Och vem som egentligen kommer att spela vilken roll kanske man inte ska dra för hårt på i början i vart fall. Det är klart att det låter fruktansvärt med en militärkupp i Myanmar, men det kanske visar sig att Myanmars militärer bara följde den konstitutionella grund de hade att stå på. De hade inget val, och det kommer kanske visa sig att det finns telekominfrastruktur som används på ett otillbörligt sätt, vilket för övrigt redan har påtalats av halva jordklotet. Och inte så mycket här i Sverige, märkligt nog, eftersom det är Ericsson. Obegripligt. Man skulle kunna tro annars att ja, Janne Josefsson och gänget Uppdrag granskning hade underlag för att göra lite, hur fan kommer det här sig här också? Och här också, och här också, och här också. Är inte det här systematiserat? Verkligen inte, va? Titta, ni har kraftförsörjningen också. Men det var ett för svårt pussel för Janne att lägga. Eller hur? Och sen skriver han opinionsbildningsartiklar tillsammans med Wilma Grell. Men han löper inte i någons rännarbanor den inte. De måste kort sagt tro att vi är helt jävla pantade alltså. Helt rökta i pallet. Det är helt otroligt hur dumt det är alltså. Och hur öppet det är. Och där kan man ju säga, jag vet ju idag har jag ju sett massor med kommentarer att ja, men nu liksom det är det färdiga haft. Fattar de inte nu alltså? Ja, då vet jag fan. Men man tror mig alltså. Det blir catch-up-effekt. Det är när de märker att fan, det rör på sig. Jag står långt bak här nu alltså. Då kommer de snabbt att kliva över. Det är helt säkert alltså. Då kommer de att kliva över. Och gärna då helst säga, det har jag sagt hela tiden. Ja, ja, då får man ta det då. Det är som, ja, ja, ja. Ja, och Vladimir Putin, han är ju inte så förtjust i det här med grottmänniskonationalismen. Och det kan man ju förstå, den är ju lite sådär. Vi slänger ut alla svartskallar och vi stänger alla gränser och sen blir det 1950 här igen. Kommer ju inte att hända. Vi skulle vara oerhört tacksamma för den invandring vi har haft. Det är helt säkert. Och hade vi varit utsatta för samma hårda hjärntvätt utan att få in influenser från människor som tycker vad som helst annat, vad som helst annat, då hade det här gått åt helvete för länge sedan. Det är liksom, jag menar, det här är, ja, nu är svensken rätt så räddhågsen faktiskt. Och det är ju fan att det ska vara lättare att få människor från andra länder som inte har den språkliga grunden att stå på och ändå förstå. Ändå förstå. Fast de inte har det här språket i grunden. Hade de haft det här språket i grunden, har de varit 1000 år före oss alltså.
Det är ju det. Och det här måste man faktiskt tänka på nu. Viktigt, viktigt, viktigt. Det går alltså inte att hålla på med de här, ja, så att säga. En svensk, det är den som tänker på vad som är bäst för Sverige och den svenska befolkningen. Och det är de människor som befinner sig inom den geografiska ytan. Sen spelar det ingen roll var de kommer ifrån. Det är fortfarande inte det liksom som är prylen. Prylen är, vad är det som är bäst för dem som är sammantaget alltså, inom den här geografiska ytan. Det är vad vi har att ta tag i. Det är vad vi har att upplysa om. Och så vidare framåt. Det är naturligtvis jättespeciellt. Det är, ja, allting är beroende av den här kraftförsörjningen och länderna tycker då att det är bara att ge bort det enskilda vinstmaximeringsintresse från en plats som de knappt kan stava till, inte vet var den ligger och så vidare. Det ger de bara bort. Har gjort det allihopa. Men hur, är det de som på allvar tycker det känns trovärdigt? Är det någon som på allvar tror att Texasborna hade gått med på det här när de väl inser vad fan det är för någonting? Är det någon som på allvar tror att Texasborna kommer skrika det är Rothschild eller det är frimurarna eller att det är... Eller? Ja, men okej då, det är frimurarna. Vad gör vi då då? Blir det varmare då i husen eller? Börjar elen fungera? Blir kallt? Inte roligt? Nej. Och liksom... Den här romantiken i att det ska vara oförklarliga. Det där måste bort alltså nu. Det måste renas det här lite grann. Vi måste göra rågångarna mer tydliga för människor. Alltså vad är det som spelar någon roll och vad spelar inte någon roll? I det här kladdet då kommer ju naturligtvis sådana här grejer som Svenska Dagbladet producerar tonvis av. Och ja, vad ska vi säga? Det är repressiva åtgärder som står på dörren när flera på Folkhälsomyndigheten behöver polisskydd efter dödshot. Ja. Naturligtvis. Ja, man kan väl säga så här att det var väl anonyma dödshot och annars hade väl polisen någonting att göra och lagföra de här människorna. Kan man anta. Mm. Och hur mycket påföljd det blir av det där då? Så det bästa sättet att skydda folk från sånt här skit, det är ju naturligtvis att kräva att det ska inte vara en massa jävla anonyma identiteter. Med friheten kommer ett ansvar också i det här. Och det ansvaret tar man alltså bort då genom anonymiteten. Vad fint. Tjusigt. Och naturligtvis, som vanligt, glasmästarens barn då. Ja, men hur ska man då kunna veta att de här människorna på Folkhälsomyndigheten inte springer läkemedelsindustrins ärenden? Och sen håller på som glasmästarens barn på nätterna för folk börjar bli förbannade på det här och tycker det går för långt. Eller rättare sagt, de börjar bli rädda antingen nu att folk har blivit förbannade eller inte. Och tycker att de behöver livvaktsskydd dygnet runt. Förresten kan han gå ut med hunden också, livvakten, på en gång. När han ändå håller på så kan han diska och hämta ungarna också förresten. Det får vi nog ta och tänka på också i de här sammanhangen. Det här är alltså inte världens mest moraliskt framstående individer som ägnar sig åt det här under så lång tid som vi känner till det alltså. Och det är ju ändå typ ett 100 år. Hundratal år tillbaka i tiden åtminstone som det här håller på. Och det här med
Och förlåta skulder, det är ju väldigt intressant. Alltså det är svårt för människor att ta till sig. Jag hatar det här, det är helt intellektuellt dött ämnet. Och om nu räntebelastad skuld är betalningsmedlet, så då betalar man av skulden och då försvinner betalningsmedlet. Det är ju inte så där, kan man ju tycka är rätt så hyfsat enkelt. Och det mest seniora kapitalet i hela systemet, det är ju då statsobligationer. Och det är som ryggraden i bankerna liksom. Och därför kan man ju... har systemet sagt då att stater kan inte gå i konkurs. Och så kommer ju det här upp då att nu är det försatt i konkurs, men det är ju egentligen bara en utredningsförfrågan om hur, så här, motparten i de här avtalen från 1891 ser ut då, eller 71, förlåt. En jävla blandning där alltså. Ja, och det är alltså efter Ulysses Grant där. Så ja, det är väl liksom, och om staten nu har tillverkat obligationer eller då skuldsedlarna för studielånet liksom, som de utgör det kollaterala värdet på säkerheten då för de här skapade pengarna, de är till och med kanske startade i statlig enhet då, och ja, då är det ju liksom att förlåta bort dem där, det gör ju varken till eller från för staten, det är ju bara liksom, de förlorar ingenting, de kan skapa lika många nya igen, de kan skapa så här mycket nya och sen ger de dem till studenterna som betalar av dem då, det känns bättre. Det är ju liksom sådär. Och det här börjar ju folk förstå att det här är ju bara liksom en lek. Det här är helt oseriöst rakt igenom. Och ja, och om man sitter och tittar på DI då undrar man ju liksom, vad är det för jävla clowner alltså? Det är ju som... det är dags att komma bort från den här typen av lätt infantil eller infantil tänkande. Det är bara så. Och ingenting annat faktiskt. Det är svårt det här med att skilja på juridiska personer och fysiska personer. Det är svårt att skilja på pengar och värde. Och så vidare. Och det här är ju någonting som man har så där gjort med flit. För att det ska vara så svårt att förstå de här sakerna som är då jätte banalt. Det här är egentligen jättelätta saker och det har man ju byggt på med olika lager av halvskit i fernissa, ja, lite blank fernissa för att få lite djup till nästa lager där och så vidare. Och så har man hållit på så här och helt plötsligt har man fått någonting som ser ut som någonting. En klump, en figur, ett föremål, en tingest. Som egentligen är ingenting. Ingenting. Det bygger på förtroende. Och det förtroendet håller på att rasa nu då. Och nu spelar man ut det här då i olika sammanhang med, genom att visa då på börsen hur enorma rörelser bara kan uppstå ur ingenting. Genom det här med blankning till exempel. Eller om man så att säga med småaktier då så att säga. Och olika former av aktier då, till exempel, och hur man kan få upp kursen på de här köpkurser och så vidare på, och få aktierna att stiga hur mycket som helst under. Det här är ju som, det är ju att polera bort de här skitiga lagren. Det här är bara en lek alltså. Det produceras ingenting i slutändan som gör att aktiens värde skulle förändras. Det är ju som... aktiehandel är det kanske det minst produktiva som finns på hela jorden. Ja, obligationsmarknaden är inte heller så där superproduktivt om vi säger som så då. Och ja, FX-marknaden, handel med rena pengar är naturligtvis inte heller så där våldsamt produktivt. Det är, ja, återigen det här med kryptovalutor, det är ju liksom mycket människor som tycker det är bra då. Och det kan man väl kanske tycka, men det, fortfarande är det så här att om vi ska ha ett samhälle så får vi nog finna oss i att det ska finnas ett betalningsmedel som främst syftar till att underlätta arbetsdelningen. Det är det. Det vill säga att man kan handla med varandra och alla behöver inte göra samma sak. Annars måste alla göra allting, va? Det är lite opraktiskt. Och det måste vara det främsta och ledande syftet med betalningsmedlet. Sen om man säger så här, värdeinlagring och ännu dummare då, en
utbud efterfrågestyrd funktion på medlet för handel. Jag menar, då får man ju vara helt körd i skallen. Om man tycker det är bra. Och dessutom är det ju så här att om någon lyckas kanalisera till sig tillräckligt mycket, eller kanske gå ihop några stycken och sätta det här i system, då är vi tillbaka här igen på nolltid. En av samhället kontrollerad kryptovaluta till exempel, det kan ju vara en sak då, för den går inte att förfalska på det viset. Men det är fortfarande så att syftet med betalningsmedlet ska inte vara att lagra värde. Folk får väl lagra värde i andra saker än medlet för handel. Där är det ju sunt att tänka då att den som börjar lagra, det är opraktiskt att de så att säga inte kan lagra värde under någon tid alltså alls. Det verkar dumt, men egentligen kan man ju säga så här, en tidskoppling på valutan så att säga. Den kan inte sitta still på samma ställe hur länge som helst. Den måste omsättas i något sammanhang. Annars är det ju precis som i den här vanliga nationalekonomin, man markerar då, eller tycker då att sparande är ett läckage då i det här. Och det är ju någon sanning i det ur det perspektivet, men ja, sen då samtidigt inte då. Men därför ska inte så att säga inlagring av värde eller vad vi ska säga. Det ska inte vara någon första prioritet för ett betalningsmedel. Det är helt... Nej. Och ja, i Stockholm så har man Stockholmssyndrom och byggde IT-plattform för 296 miljoner som aldrig användes. Och upphandlingarna och det här är naturligtvis ingenting man pratar om, utan man gnäller på Stockholms stad för det här. Och nästan, hör man nästan på namnet då med Stockholm, och då kan man tänka sig byråkrati, det är Stockholms byråkratin det här, alltså det är Stockholms stad då. Ja, det är liksom till och med liksom den här fula skylten då, och ja, var någonstans kan det finnas sånt. Så att de, upphandlingen och det här, och några gjorde som de gjorde på Karolinska, och Nej, det var bara dyrt och dumt och så. Ja, det var dyrt och dumt, sa de så här, och för skyller ifrån sig lite. Men vad tog pengarna vägen då? Ja, man är inte, när 296 miljoner inte ens värda att utreda i den ändan. Då är det bergs inte de enda 296 som vi inte tidigare känner till. Det finns några till helt enkelt. Och det är väl det som är själva tråkigheten det här, att det kommer inte ta slut. Och i samma anda då naturligtvis så är det, ja, haverikommissionens utredare anklagas för jäv gällande Estonia. Jaha. Men det var väl oväntat. Helt oväntat. Men som sagt, det är ju en grannlaga uppgift att se vilka i det här systemet som, ja, inte ska föreslås till något, ja, mindre behagligt helt enkelt i alla fall. Eller mindre önskat av dem själva. Det är väl rätt uppenbart kan man tycka nu. Och jag vet inte om... Ja, sen vet ju inte vi heller så att säga, om det här i USA tar sig den vändningen att man betraktar de här grejerna som att, ja, i Texas till exempel, och när det gäller röstningarna och det här, att det var i det högmålsbrott, och hur många kan det här beröra då? Svenska medier, alltså, vi vet ju inte vilken omfattning det här kommer få rättsliga påföljder för andra länder. Det vet vi faktiskt inte. Och därför är det också lite svårt att säga vad exakt vi står i det här, i den delen. Hur, vad ska jag säga, vilka ingångsparametrar har vi egentligen mellan skål och vägg? Det är, ja, Bill Gates, han tycker att Trump borde förmodligen vara tillåten att komma tillbaka på sociala medier. Bill, han är ju som sagt ingen stor krigare, precis som Mark Zuckerberg inte heller är någon stor krigare. Det är ju liksom en nians byfåne på det viset. Och ja,
det är väl inte läge nu kanske längre att låta lika barsk. Det är nog dags att stryka flagg för de här staffagefigurerna. De har inte så mycket att komma med när det verkligen kommer mellan skål och vägg eller hammar och städ. Då är det ju som det är, helt enkelt. Och ja, i Israel går man före då och man så att säga diskriminerar ovaccinerade människor från jobb. Nu, man måste ha sån här covid-pass. Och då kommer naturligtvis en hel skock med folk att börja tjata om att nu kommer de här judarna igen och judekonspirationen och bla bla bla. Återigen, en gång till, då tar vi det igen. De är lika lurade som alla andra och till och med mer än vad alla andra är, fast mindre än några, skulle man kunna säga. Det är bara så. Och precis som Netanyahu säger, här har aldrig varit någon demokrati i Israel. Här är det den djupa staten som bestämmer. Ja. Och det är till att den israeliska befolkningen reser sig upp och förstår att de är grundlurade. Och de här religiösa, de får vara religiösa om de vill. Det har de all rätt till att vara. Så enkelt är det. De ska kanske däremot inte på det viset låtas leva på alla andra då, i den mån de inte bestämmer att det ska vara så, naturligtvis kan de väl göra det, men det här kommer ju naturligtvis bli ett problem, och det är ett problem, och nu blir det ännu värre det här problemet när de här, för de här religiösa, de är inte helt förtjusta i vaccinering allihopa, så det skorpar till sig i den väg, det är längs den vägen också, och det kan man ju tycka är speciellt. Det här är planerat alldeles säkert hela vägen. Och ja, när det blir lite vändningar då helt plötsligt. Och det här med röstfusket är alltså på väg upp nu då ordentligt. Och Sidney Powell säger att det blir då ingen långvarig process i det här. Och vad nu menas med långvarig är väl då förmodligen på det viset att det kommer inte bli så många, så att säga, underrätt eller rättsliga instanser, nivåer som kommer att hantera det här. Det kommer nog hamna rätt högt redan från början då. Och det här förtalsmålet tar hon ju lätt på, eftersom det kommer framkomma vad det här är för någonting. Och det är en makalös stor omfattning, som hon själv uttrycker det då. Och det här förstår man då från prostitutionen, eller då de västerländska hormedierna då. De vet ju att det här kommer. Så nu har man vänt lite på kuttingen då i det här. Eller, och säger liksom att ja, men de här håller på med då röstregistrering, de här alltså. Och det är otillbörligt alltså. De tror att de är ovanför lagen. Alltså. Det kan de inte få göra, de här företagen. Det är inte det att det var fusk. Det är inte att prata man inte om, utan de håller på med röstregistrering alltså. Okej. Ja, och då kan man säga så här, när sådana grejer börjar komma i blickfånget för opinionsbildningen, då vet man ju att då är det ju någonting på gång alltså. Det var inte så att någon plötsligt kom på det där och sen så, det där koms på och det där förmedlas av en anledning. Så, inte bara gissa. Aldrig, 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 aldrig. Ingen chans. Och ja, mångmiljardkontrakten planerar stora nyanställningar i Sverige. Hitachi ABB Power Grids jublar efter beskedet att kraftteknikkoncernen vunnit ännu en beställning värd flera miljarder kronor till världens största vindkraftspark till havs. Ja, och miljöeffekten av den där vindkraftverken till havs, de är naturligtvis fullkomliga, ungefär som de är i svenska fjällen. Nej, alltså inte. Jaja, men då så. Då vet vi ju det. Men i alla fall, ja, vi kan ju säga så här då. Geely köpte ju Volvo och sådär. Och sen häromdagen så, nej, men det blev inget. Nej, okej.
Betalade de tillbaka med köpskillnad eller hur gick det till då? Nej. Och det här är ju då den eminenta konstformen av att bedriva bulvanverksamhet eller att verka utan att synas. Som vi ser exempel på. Hitachi ABB Power Grids är ju liksom snudd på, som man undrar om inte någon sa åt dem att det här gör det här uppenbart nu så alla ser vad ni brukar hålla på med. Som ni alltid har hållit på med. Och hade aldrig varit på något annat sätt. Ni räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av er förbättrade affärsmoral. Det är samma gäng alltså. Inga andra. Och nu är det väl själva fan om inte omvärlden har fått det klart för sig. Det är i alla fall inte mycket som tyder på att de inte har det här. De har klart för sig helt enkelt. Och det blir bara bättre naturligtvis. Han heter ju då passande nog, alltså Björn Eriksson. Alltså det är ju inte kontantnalle utan det är någon annan. Va? Det är second man då. Så. Ja. Och det här, ja, så att säga, medicinnalle här, han ska bli då chef för Läkemedelsverket då. Och han kom ju därifrån alltså. Det är ju fantastiskt. Och Läkemedelsverket finansieras av läkemedelsindustrin då. Vad kan någonsin gå fel här egentligen? Det finns ju ingenting. Det är ju perfekt. Helt enkelt. Det är svenskt. Jag menar, ja, det är rätt många i det här landet som vet liksom att läkemedelsindustrin, ja, de finansierar tillsynen. Och det tycker inte alla är lyckat alltså. Nej, men vi tar en sån då till här nu då. Så ska vi se att nu är det som att gå och rösta. Nu händer det. Nej, det gör det inte. Och det är väl, ja, symptomatiskt nog i Texas så är det ju faktiskt jävligt dåligt väder alltså. Det är dåligt väder i Texas, men Ericsson har en jävligt viktig fabrik i den här köldkrisen alltså. Och man kan säga så här, som vore det en skänk från ovan, en Guds försyn, så har Ericsson inga problem verket med avloppet eller elen eller såna här grejer, enligt uppgift då. Och det kan man väl säga i den här opinionsbildningssituationen nästan ser lite löjligt ut. Det ser nästan ut som det är faktiskt framtvingat. Det är att göra det hela lite väl uppenbart om man uttrycker sig lite försiktigt. Så. Och det är ju värt ett litet hånflin. Sådär. Men det blir i alla fall jättetråkigt vad det lider för det här gänget. Och en annan som sagt är ute i samma väder är ju då den här jättetrevliga Cuomo-figuren alltså. Det är Andrew Cuomos salig hädangång vi betraktar i det här, alltså guvernören för New York, och det är ju liksom en, det är ju ingen semifigur i amerikansk politik på något sätt, men man ska ha klart för sig då att när Mika Brzezinski då, som heter Brzezinski och är dotter då till Zbigniew Brzezinski, det är ju inte den som kanske är minst tongivande i det där gänget då. Sitter då och intervjuar någon eller en demokrat om det här, ja, nursing home skandal alltså. Det där är ju, nu är det långt gånget alltså, långt gånget när det här, de här, såna här grejer händer. Det är vad det är här nu här, och det nu kommer det kunna gå jättefort om det är meningen att det ska göra det. Och nu verkar det ju ha kommit så mycket stora saker redan här nu, så då har vi inte ens kommit fram till slut på mysen, men nu har det kommit så mycket så att det är svårt att se att det inte spårar om det händer mycket mer, skulle jag säga faktiskt. Det är ju rätt rejält det här som är redan nu. Och alltså Cuomo-bröderna där och Mika Brzezinski, de har ju inte precis dragit åt olika håll tidigare. Och nu är det liksom, nu är det paria som gäller. Och det är väl kanske dags för den sekvensen att
verkar lite eller också så kommer det ännu värre. Och då är det ju svårt naturligtvis. Och vi snackar om storskalig symbolik i det här då, och ja, det världens största folklingsprojektet som pågår, det är ju faktiskt rätt rejält. Och det är klart att om tyska prinsar då blir stämda av sina fäder för att ha sålt familjeslottet för $1 till staten, eller €1 till staten, då kanske man ska börja fundera på det här med vad de här, så att säga, kungahusen i Europa egentligen spelar för roll, och vem som har, om det här kanske är en del av ett, så att säga, större opinionsbildningsspel där man ska förklara det här, eller så att säga visa då, ska vi säga istället, vad de har spelat för roll och vad egentligen det här betyder ur olika perspektiv. Och det är klart att det här ser ju inte bra ut för, ja, Coburg-Gotha då ifrån Sachsen, det gör det ju inte. Det ser jättedåligt ut, och Coburg-Gotha är alltså familjen Windsor som bytte namn då 1919 för att inte verka lika tyska, kort sagt. Mm. Och då kanske man ska fundera lite på vad som hände sen och vilka som spelade vilken roll när i det här. Då är det bra att kunna den här föreläsningen som vi höll i Trosa faktiskt om den moderna djupa statens framväxt. Och det är klart att nu kommer det att bli tjurigt. I bakändan så vet vi att skatteparadisen är under uppsegling. Och ja, det är storskalig symbolik nu verkligen, och det är många saker som händer. Och i Norge kliver vi tillbaka till, vi håller oss gärna vid de här tre penningmonarkierna så mycket vi kan här i Skandinavien, och det är viktigt att vi förstår grunderna i det här, och de här kungahusen är minsann insyltade så det räcker på olika sätt i opinionsbildningskulissen. Det är deras jobb, och det har inte varit något annat sen i princip då i början på 1800-talet. Det har varit teater och inte annat. Inklusive det som har skett under världskrigen då, ska vi tillägga också. Så ingen får för sig att det är något annat. Ja, hur som helst, då är då Framstegspartiet i Norge utan ledare då. Och ja, vad ska vi säga? Är vi förvånade eller i de här tiderna? Nej, det är vi inte. Det är vi inte. Vi är möjligtvis förvånade att inte fler ger upp snabbare möjligen. Det kan man väl säga så här. Men då är det väl förmodligen så att ungefär som den här Lena Hallengren, hon är ju tvungen. Såklart. Ingen skulle väl göra det där annars. Man undrar ju som vän av ordning då i alla fall. Men vad fan har du gjort, människa? Vad har du gjort för någonting som gör att du känner att du måste stanna kvar? Du kan ju inte på allvar tro på den här skiten du står och säger. Så tappad kan du väl ändå inte vara. Men det kommer ju att visa sig. Hur som helst, det är pingpong och titt för tratt då när det gäller Moskva. Och ja, det är väl de är trötta på Estland, och det är färdigt med Estlands uppbackning från väst, eller den djupa staten, och det är vinter i Texas, och Carl Bildt kan ju inte precis lägga sig i det här läget nu. Nu är det nog bäst att vara tyst, ändå ska vi se vad han håller på Twitter idag, tänkte jag senare. Men ja, han är ju åmas mest över den avgångne statschefen i Georgien. Det var väl det sista egentligen som man, men ja, som sagt, när det gäller juridiken och Baltikum så är det vad det är, och vem som betalar juristutbildningarna, eller har så att säga stått för juristutbildningarna i, eller skapandet av juristutbildningarna ska vi säga, det är vad det är helt enkelt. Och ja, här hemma så vill man då naturligtvis att plasttillverkaren Borealis vill se ett starkare elnät, tecken på att elsystemet inte fungerar mycket med elsystem nu här alltså. Och här säger man då att ja, det är fel, själva nätet det är fel på.
Man skulle kunna tänka sig att det här med energiförsörjning och det anses som en angelägenhet för samhället. Man skulle kunna tänka sig det alltså. Man kanske kan tänka sig att det är ingenting som ska ligga i händerna på enskilda intressen. Det ska ligga under samhället och det ska fungera. Det är liksom hela grejen. Det ska inte gå med vinst. Det ska inte vara bolagiserat. Det är inte svårare än så. Samhällsavgörande funktioner måste vara kontrollerade av samhället. Annars kommer någon annan skära emellan på den delen alltså. Men vad ska man säga att de här bolagen verkar för allas bästa? Jaha. Jaså. Ja, eller så gör de ju inte det. Det är helt klart. Och det är klart att när man väl kommer fram dit så börjar man ju undra då om vilka är det som har hand om det här och har de håller på något mer, så då kommer ju det här, så man måste ta det stegvis här också och inte skena så mycket i, även om man kanske tycker att ja, det borde gå fortare, men man får ha tålamod, det är bara så. Ja, och var tredje USA-soldat vägrar att ta vaccin. Det kan man väl säga så här att som ett, ur ett vaccinbolagsperspektiv så var väl inte det den bästa reklamen i alla fall, helt säkert. Och eftersom det här publiceras av text-tv så är det ju någon form av omkrattning som börjar av den opinionsbildningsmässiga manegen här. Så är det också. Och det ska man väl ta fasta på, eller ta, inte glömma bort faktiskt. Och ja, vad ska man säga? Ibland tar man ju fram såna här, heter man Rånge efternamn, då håller man med viss automatik på med opinionsbildningsfrågor då, så att säga. Ja, och det är väl en sak sådär. Men även kinesiska solgrävlingen minsann dyker upp i de här. Ja, då är liksom induktionspåslaget då i opinionsbildningen, det är rätt så starkt alltså. Men solgrävling, okej? Okay. Det är alltså djuret som har då, ja, misstänkts ha spritt covid till människa enligt Expressen. Och så har man då Tedros på en bild bredvid då. Bredvid bilden på solgrävningen. Och då kan man ju säga så här, men Tedros, han har ju varit på Umeå universitet, gensaxligan där. Och WHO-chef och rätt så känd i, så att säga, moraliskt tveksamma sammanhang nu. Och jag vet inte vem som, ja, så att säga, lider värsta skadan av det här med att vara på samma del av bildmontage, eller om det är Tedros eller solgrävlingen, som jag för övrigt inte ens vet om den existerar, och det skulle inte förvåna mig om den faktiskt inte ens existerar alltså. Det är väl ett nattdjur ändå, grävlingar brukar vara det så här, inte så mycket dagar i alla fall, men ja, whatever, det må vara som det är med den saken. Och när det här kommer då på det sättet då är, och det här är alltså Expressen, och Expressen är då strategisk partner med CNN, och där sa man åt Chris Cuomo att han fick inte prata om brorsan överhuvudtaget, för då, ja. Och det går ju liksom inte att sparka ut Chris Cuomo också, för då verkar det liksom som att det här är en del av ett större system också helt plötsligt. Vilket det naturligtvis är. Men någonstans måste man så att säga dra en gräns för hur fort det här ska rasa. Det är så. Och ja, CBS News, där har vi då istället då Bill Gates som tycker att Donald Trump ska få komma tillbaka på sociala medier, och dessutom tycker han att man kanske måste ta en tredje spruta av coronavirusvaccinet. Det kan ju vara så. Och ja, jag vet inte om vi kommer ner till 88:e sprutan kanske. Eller när de har hittat 3000 nya varianter muterade
så kanske vi måste ta 6 miljoner 1852 vacciner. Eller också så kanske det finns redan så många varianter på det här. Kanske rent utav närmast oändligt många. Redan nu. Och kanske har man vetat det också. Men just den här muterade man fram då. Det skulle kunna vara så också. Och ja, det är väl ganska så typiskt med Melania Trump där och vad man skrev om henne och hennes avundsjuka på Jill Biden då. Och det här är ju någonting som är uppenbart. Det är misskrediteringshistorier och anledningen till det är någon. I alla fall, det finns en anledning. Och det borde vara en faktiskt nu kunna fundera ut vad det är för någonting här. Alltså det är inte så att man skiter i Donald Trump, precis. Så är det också. Ja, och när det kommer till val då så är det ju någonting som ligger i, eller sitter på väggen hela tiden och lyser nu. Men Ryssland kommer inte tillåta utländsk inblandning i valprocessen, säger Vladimir Putin då. Och han talade för ledarna för riksdagspartierna om bland annat strategier här. Och det är tydligen någonting som engagerar gemensamt över planeten på många håll. Och det kanske man ska tänka på hur det här kommer så att det är så här. Varför, när det ligger de här valen egentligen i tid? I förhållande till varandra. Och varför är det så? Skulle någon kunna vinna på att koordinera det? Om det dessutom föreligger valfusk. Om det dessutom föreligger valfusk och det är till stora delar en och samma part som i grund och botten instigerar till det här. Om det är en och samma part med samma telekominfrastruktur. Dessutom. Men för all del, de kan ju dela ut Nobelpris och skapa trovärdighet för dumheterna. Kan vi få fredspris eller litteraturpris eller kanske till och med kemipris. Definitivt ekonomipris alltså. Definitivt. Tala om hur man gör. För det ska bli bra. Ja, ja. Vem är det som bestämmer? Ja, Amazon dokument avslöjar att de har haft en strategi för att kringgå indiska lagstiftare, alltså den lagstiftande församlingen. Av Jeff Bezos har sagt att han ska avgå. Amazon Web Services funkar inte en halv sekund utan det benägna understödet av husse och hans telefonbolag och dess dotterbolag. Så är det också. Det är inga nyheter i den delen heller. Vem som ska bestämma Indien är alltså någonting som har varit en svår fråga för många under lång tid här att ta ställning till. Det är, ja, man kan väl säga så här, det har i alla fall inte varit den indiska befolkningen. Vi har inte varit. Nej. Det har inte kunnat göras gällande. Men möjligtvis har väl Modi då fått lite hjälp i ryggraden så att säga i det här. Och det är väl, man ska väl sammanfatta den delen i att undra om den djupa staten kom på att det ligger en opinionsbildningsmässig fördel i att koordinera spridningen av valprocesser över tid globalt. Så kan man säga. Och det har man givetvis gjort. En sån global företeelse som den djupa staten av idag måste naturligtvis intervenera i valprocesser för att vidmakthålla och utöka sitt inflytande. Det är helt avgörande, det är helt funktionsmässigt livsavgörande för den djupa staten i det här. Den måste få korruptionen att växa. Hela tiden, annars går den omkull. James Clapper, han blev då förhörd tidigare
Och ja, vi delar den då och vi antar att Klappers utsagor i det här kommer att ha, eller vara, eller har varit redan för länge sedan Durham till handa, och det här är naturligtvis inte så bra för när han har konspirerat med Mike Pence och hovrättsdomaren Roberts där om en rad olika saker som man tror fan inte är sant alltså. Men visst, osvuret är bäst. Det blir åka av nu. Och som sagt, det kommer inte vara penningböter för människor som har hållit på det viset, om det visar sig stämma med verkligheten i en rättegång. Och här hemma så kommer Magdalena, som verkar, ja, hon verkar ju faktiskt snäll egentligen, men det går inte, alltså nu är det liksom, det kostar 600 miljarder i månaden att det här försenade vaccinet. Och ja, vad ska man säga? Det ekonomiska haveriet som kommer nu, det beror alltså på coronavaccinets frånvaro då, eller det beror på coronan då. Det är så vi ska tolka det alltså. Men nu kan vi bota det om alla tar vaccinet där. Och, men då kan inte, eller hur menar de här? Ja, det är liksom billigt nu alltså. Och det här är ingenting att egentligen så att säga, ja. Det var ju liksom jättespeciellt det här med i början, och sen började det bli flakt och sen blev det dåligt och sen blev det inte trovärdigt alls och så vidare. Så här, det här är ju, nu kan de helt plötsligt räkna bort vad frånfället är då, eller vad frånfället av vaccinet innebär i en kostnad. Och folk köper ju det här. Men då, oj vad mycket det kostar, då måste vi ta vaccinet fort här nu och så kommer våra pengar tillbaka. Nej, det gör de inte. Det finns inga räntekostnader som har försvunnit alls. Det är bara så. Och det är väl närmast patetiskt att fortfarande så tror folk att nej, det är corona. Men det finns ju sådana här alla världens pengar och marknader i en bild. Och då kan man ju se så här att det är ju vad det är liksom. Sådana bilder finns ju då före och efter covid. Men man kan ju inte, om man tittar på sådana bilder och tar dem före och efter covid, så kan ju ingen med en millimeter av förstånd tro att covid är på något vis någon springande punkt i det här. Det finns ju inte på en karta. Hur mycket finansderivat skapades på grund av covid? Nej. Det blev inga huslån hit och dit för covid. Det är bara så. Och det här måste liksom, sån basic måste folk kunna förstå. Istället då så har vi då, ja, här i Sverige då, kan man söka in på universitet, Stockholms universitet då. Då kan man anmäla sig till 7,5 högskolepoäng i män och maskuliniteter. Och det är då för man vill bli professor så småningom, att vara lattepappa och ha fruktstund med barn. Då. Det är liksom nivån på det här nu i Sverige. Det kanske är dags att resa på sig lite som befolkning, känns det lite som i alla fall, tror jag. Det är, ja, den här terrorledaren och den svenska som man klagar på i Access då, och ja, det är väl varför är det så tyst om svenska terrorledare? Ja, eftersom stacklet är påtaget på svenska medier, och Access är nog ingen undantag från den sidan, det skulle jag inte vilja påstå. Så, ja, det här var ju före jul då, så ja, han får väl finna sig och stå i den köordningen som ska vara när det gäller att den opinionsbildningsmässiga manegen ska vara krattad. Med det sagt alltså, att det behöver ju inte Access-journalisten begripa. Men det kanske inte är läge just nu att säga liksom att nej, men det är Säpo som har arrangerat de här små resorna. Säkerhetspolisen är inblandad i det här
tramset. Försvarsmakten är det också. De militära underrättelsetjänsten är också inblandad i det där. Det är kanske inte läge att hålla på med det nu. Faktiskt. Det måste plockas ner i delar. Enligt någon plan i det här. Och det är på inget sätt alltså så att man missar vem det är som håller på i Texas. Eller så att säga vem som sitter på kraftförsörjningskontrollen. Det är helt säkert så att man vet det. Och ja, en för detta kunglig familj till här som är i farten i Tyskland. Är mycket tyska då. De vill inte att man ska få beskriva historien som man vill. Och så vill de helst ha då det på papper från en domstol då, så de kan använda det som rättslig grund för att ställa återkrav på massa saker från den tyska staten. Och det här är ju någonting som folk måste börja förstå, det här med att så att säga ta patent på eller lagstifta angående beskrivningen av den verklighet som har varit. Och så att säga inte låta den vara öppen för hela tiden utveckling och förbättringar. Det är en farlig väg att gå. Och det finns i frågan om Israel så finns det ju en hel del, och framförallt då, frågan om Israel och Tyskland, så finns det ju en hel del märklig lagstiftning i det sammanhanget. Tänk om det skulle visa sig att någon har farit med osanning för att gynna enskilda intressen i så mått. Då kan man säga att då kommer man få en kontraproduktiv effekt som är mycket större än vad man önskar sig. Lustigt nog så sa domarna i Nürnberg att det här var en olycklig sammansättning av den juridiska representationen. Han Jackson, han skrev tillsammans med 4 andra ett brev om det här och påtalade det. Det ska man inte glömma bort i de här sammanhangen. Det är bättre att hålla sig till verkligheten. Jaha, och när det gäller demokratiutveckling och ekonomi så vet ju då att vi är en svensk, eller vi är en världsmakt, en stormakt i det här, och vi vet vem som har så att säga fingrarna på lagstiftningen i Lettland, Estland och Litauen. Och ja, när det gäller då Baltikum så är det ju ändå lite speciellt. Och Lettlands parlament har antagit ett lagförslag som ska kriminalisera människor om de tittar på otillåtna tv-kanaler. Och det kanske är ägnat att få folk att tänka efter lite. Men vänta nu här, är det här verkligen demokratiutveckling? Förbjuda, alltså allvarligt. Men verkar det vara en succé eller? Mm. Och det är väl värt att ta fasta på kanske. Det är också så att man inför sanktioner mot Vitryssland från amerikansk sida. Och där får man då tänka till lite som svensk eller som någon annan nationalitet. Att sanktionerna då, det måste ju vara någonting som har någon mening då. Så det måste ju vara människor som är berörda av det här på något vis. Och att som amerikansk administration sanktionerar då ett antal vitryssar, det verkar väl lite konstigt ändå. Det måste ju i sådana fall innebära deras samröre då utanför Vitryssland. För i Vitryssland så kommer det inte spela någon roll ju. Det här kommer det inte kunna komma åt dem. Så det är inte det det handlar om alltså, utan det handlar ju naturligtvis, det här är människor som är sanktionerade, som på ett eller annat sätt är marinerade i den här telekom- och energifrågorna då, som det är liksom där det kommer att vara. Och det här kommer ju vara på det internationella planet, det är ungefär som när man inför de här sanktionerna mot de här ryska, så är ju, då finns det en så att säga galjonsfigur som inte spelar någon som helst roll för, och så finns det ett antal då sådana här oligarker, eller kinesiska oligarker, eller ryska oligarker då, som har en jävla massa affärer med då till exempel USA. Det är ju så själva grejen går i det här. Och det är någonting man faktiskt ska
komma ihåg också i det här. Det, är inte, liksom, det verkar lite lekstuga annars i det där. Men så är det alltså inte. Det är jättesvårt att dela de här grejerna för övrigt. Och det tycker inte Facebook om alls alltså. Och ja, nu är landet med skygglappar istället för munskydd då i Expressen. Och ja, det är väl så dumt så liknar ingenting när det börjar bli så här. Sverige, landet med skygglappar istället för munskydd. Ja, vi vill inte lyssna på myndigheterna och vi tror vi vet bäst. Och... men själva tanken på att det skulle finnas en Stockholmsbyråkrati som lurar befolkningen och har lurat befolkningen i hundratals år. En fantomålder. Det är otänkbart. Då hade han upptäckt det. Ja, så om man är så dum i huvudet eller om man spelar teater. Jag vet inte, det är svårt att säga som sagt. Det är mycket Texas. Och det är ju inte långt borta. De kommer ju kräva resultat eller så att säga svar på en gång. Och det finns inte så mycket att svara på. Och här hemma kommer det nya mutationer på coronaviruset. Och de kan vara svårare att upptäcka vid testning och så vidare. Och snart kan vi alla ha corona och ingen vet det. Och ingen kommer få veta det. Och Expressen och Aftonbladet, de gör vad de kan för att, så att säga, i alla fall se ut som de försöker hålla igång det här, även om det inte är så många som tror på att de faktiskt gör det längre heller. Och för att göra det hela ännu dummare så har man de nya coronavarianter sprids i Norden. Kan vara mer smittsamma, och kan de kanske vara, eller mindre smittsamma, eller kanske inte smittsamma alls, eller vad det nu kan och inte kan vara. Men man för säkerhets skull så har man då, ställer man upp då ett bildmontage då med dels då någon sån här pipett eller vad fan det är. Och sen dels då två man som kommer då med likkista då och nästan har såna här hazmat-dräkter på sig. C-stridsmedelsdräkter alltså då. I någon sjukhusgång där. Och man tänker väl i sitt stilla sinne så här. Är det någon på allvar som missar att det där är en likkista eller? Eller är det någon kuvös för de coronasjuka eller? Va? Ja. Det är ju liksom lite larvigt där. Och det var ju tråkigt historia att Ericsson torskar massa när Huawei drar ner beställningarna på telefoner. Alltså de kan inte tillverka så mycket telefoner. De ser att efterfrågan kommer falla. Och eftersom de här licensavtalen som man betalar då. Och det här är ju liksom lite sådär, vad ska jag säga, signifikativt, då kanske någon skulle ta och tänka på det, någon mer skulle tänka på det ytterligare än vad som redan är då, att då alla de här bolagen som är Microsoft eller Apple, så de betalar ju licensavgifter för att vara på nätet till en och samma part allihopa liksom. Det är det som är liksom, de sitter och skär emellan, de är som Norrtull, Södertull, Skanstull och så vidare i ett. Det är bara så. Och ja, man säger då i DI, enligt uppgift i DI, det insisterade Ericsson att få ett volymbaserat licensavtal med Huawei som vid tiden då det skrevs hade rusat fram i marknadsandelar. Och ett sånt avtal slår hårdare än ett fast arvod om antalet skeppade enheter faller. Och det är, kan man ju säga så här, så lägger man till kombinerat med att Ericsson befinner sig i en patenttvist med Samsung efter att ett licensavtal löpte ut, har bolaget flaggat för en minskning av licensintäkterna med storleksordning 1-1,5 miljarder kronor per kvartal tills vidare. Och det är där som inte folk riktigt, det är liksom som själva haken att alla är tvungna att betala till Ericsson. Och om vi säger så här, allt annat det här med om bara liksom, vi skiter i det här med avlyssningen och spionerierna och micklandet med mediciner och allt sånt här. Alltså, så är ju fortfarande det här en sån grej som de utövar kontroll genom globalt. Det är rättegångarna där alltså, som, det blir rättegångar direkt. Och om man tänker sig att man, om man har gjort som man gjorde med Baltikum då.
de här freds- och demokratiutvecklingsgrejerna, det första, så om de nu är så intresserade och understödjer juristutbildningar i Baltikum genom Knut Alice Wallberg, så kan det vara på fler ställen de har varit så. De kanske har varit på andra ställen tidigare, typ som i ja, Australien 1890 kanske, eller så i Indien ungefär samtidigt, och Kina också och så vidare. Ja. Har man fingrarna i då, tror någonstans? Nej, det har de inte. Det var bara, det blev bara så här lite grann. Ingen annanstans har de gjort så. Kanske, eller kanske inte. Det lär vi bli varse, om vi säger som så. Och ja, såklart det blir en ny då sån här covid-sträng i Norge. Alltså, ja, hur många det finns. Och som sagt, tänk om det kanske finns nära nog oändligt många sedan urminnes tider. Det vore ju förargligt. Det är kanske en del av naturen det där. I den mån. Det nu är naturligt. Och sen kanske man har muterat den här på något vis då. Ja, och det blir ju inte bättre. Kanada kliver med Australien alltså i det här kriget mot Facebook. Och ja, de har dessutom då fuskat med stämningsansökan igen då. Det här är ju den vägen man går. Det gäller att få, så att säga, rättslig grund eller rättslig bäring på det här. Och här har då Facebook fuskat då. Man sagt att man ska nå personer om man då köper en viss, så att säga, ja, ett annonsvärde då. Och det kan man väl säga så här, det ligger nog i farans riktning att Facebook har suttit och haft trollfarmer som har skapat profiler då. Eller genererat de här via datorer också naturligtvis då. Och ja, vad ska man säga? Och sen har man då höjt träffsiffrorna rätt rejält med hjälp av det här alltså. Men så att säga, man har inte nått så särskilt mycket personer i förhållande till vad man egentligen har påstått. Och det här har man tjänat rätt mycket pengar på. Och det här kommer naturligtvis inte bli så där jävla lyckat om det visar sig stämma. Och det finns inte så mycket som pekar på att det inte stämmer, om vi säger som så då. De har uppenbarligen varit medvetna om att man har sålt någonting som man inte har. Helt enkelt. Och det har man mörkat. Det var kanske inte så där jävla tjusigt gjort. Men föga förvånande i det här. Och ja, vad ska man säga? I Texas är det ju som vi sa från början det här. Vi är tillbaka där igen då. Att det är bara att googla på ABB och Ercot då, då. Och sen ställer man sig väl frågan då. Sitter de i skiten eller sitter de inte i skiten? De sitter i skiten, det är helt säkert. Och det är inte mycket att säga om. I Tyskland är det som sagt extremt hårt med hjärntvätten också. Det är inte lika hårt som i Israel och absolut inte lika hårt som i Sverige. Men det är hårt ändå alltså. Och nu får man inte ha, så att säga, solglasögon och hatt samtidigt som man har mundöja på sig. För då kan inte man bli identifierad med, ja, av de här fartkamerorna eller trafikkamerorna. Och det är faktiskt viktigare än och rädda det här livet från de här dödliga olika genus, eller snudd på genussträngarna, virussträngarna då. Så. Och det är, som sagt, det är samma tema som går igen och Sverige anmäls till EU-domstolen för att vi inte plockar hem de här ISIS-människorna som finns nere, och de är ju faktiskt då svenska medborgare, så de måste, borde väl egentligen få komma hit och berätta vad de egentligen har varit med om och vad är det för gräslighet. Annars vet ju inte vi hur vi ska kunna förhindra att de här dumheterna upprepas då i alla fall, och det här måste man ju, så att säga, göra någonting åt i en administrativ mening i alla fall då. Men det vill man alltså inte, och vad kan det möjligen bero på då? Ja, de vore ju för jävligt om de kom hit och berättade att det visar sig att vi är inblandade i det där hela spektaklet. Det skulle säkert vara olyckligt faktiskt. Och ja, det är så att den amerikanska statsförvaltningen har varit exponerad för hackningar då. Ja, undrar vilka det är som ska få skulden för det. Jag tror det står någonting i den här Swedish Kings of Cyber War angående vad svenskar är väldigt bra på i de här sammanhangen.
som gjorde att vi fick en jätteframträdande roll i de där sammanhangen och fick det här X-keyscore-tillgången och allting. Men, det är som sagt, det går bra att använda bloggen om man är osäker på sånt där. SVT-chefen är ju en fantastisk stjärna naturligtvis. Det måste man vara om man ska bli SVT-chef, och vad det är man ska vara en fantastisk stjärna på. Kanske vi inte behöver utveckla sig där direkt, men så mycket kan vi väl säga i alla fall att hon tycker att SD är någonting annat då än det här. Och vi kan väl bara utifrån den här dagens lilla mys och konstatera att vi har faktiskt inte hört riktigt hur mycket, eller att SD har skrikit särskilt mycket om den djupa staten och Investor. Däremot har vi sagt att vi tror inte vi får se Jimmy Åkesson gå in på Investorskontoret och slå handväskan i skrivbordet. Inte ens när han har högklackat på sig alltså. Och ja, det är som det är i det här landet. Och vi gör vad vi gör. Och det måste vara så. Vi kommer att reda ut det här. Och det kommer att bli väldigt bra. Men det kräver också att vi själva engagerar oss i det här. Mycket nu. Och speciellt är det ju då i det här läget för, ja, om vi ska kalla oss själva för ursäkten då. Så är det ju så att vi är kärnan här landet. Det är väldigt svårt att se det på något annat sätt. För andra länder och för många människor här i Sverige så är det svårt att se det överhuvudtaget. Det kan ju inte vara så bara. Och det gör det ju inte precis lättare att få folk att förstå. Det hade varit mycket lättare om jag hade kunnat peka på några, och gärna helst Mellanösternland. Och det var de som låg bakom det här. Ja. Eller kanske en judisk konspiration. Det är inte vanliga människor som individer med girighet som har satt ihop sitt kluster. Och sen använt det där som för att gömma sig bakom och sen kunna peka på, ja, stigmatiseringsbegrepp på folk så här. Det är inte alls så det har gått till här. Nej. Och som sagt, Rothschildgubben, han hade brevduvor. När telefonerna kom, då var han rökt liksom. Han bara... Det var så bara. Hade inget mer att komma med sen. Och ja, det är klart han fick ju naturligtvis vara kvar i det där, men det kan ju vara, han har gjort en bra marionettfigur sen dess. Så är det. Och med det så får vi väl säga som vanligt, tack för att ni följer det här och tack för att ni får era vänner att följa kanalen. Tack för bidrag på Swish och Patreon och tack för att ni blir mer utvecklade som människor och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Med det önskar vi trevlig fredag och vi tror väl inte att vi undkommer en sändning i helgen också, men det, vi får se vad som händer. Det kan bli lugnt och stilla helgen också kanske. Okej, trevlig helg.